Idag blir det djupdykning i tape-emulering och vi ska titta på lite olika pluggar som kan åstadkomma det där tape soundet På en tidigare video om tape-emulering på masterkanalen så kom en fråga som lyder, hade kanske inte varit fel med en jämförelse av olika tape-pluggar och en genomgång av vilka gratisalternativ som finns. Det tänkte jag att vi ska titta lite på idag gällande gratisalternativ så finns det inte, kanske inte riktigt tid eller heller, heller mening att, så här, att gå igenom eh, alla alternativ som finns där ute, utan jag tänker helt enkelt länka ett gäng eh, gratis alternativ eh, nedan. Men vi ska alldeles strax titta på ett gratis alternativ som är väldigt nytt. Och sen finns det ju två sätt att se på det här med jämförelse av eh, pluggar, kanske just i det här fallet. Dels är det ju eh, själva pluggarna som emulerar en viss eh, typ av eh, maskin eller en viss typ av bandare och så kan man jämföra dem. Vilken emulerar den här bandaren bäst och vilken emulerar den här bandaren bäst och så där. I och med att den jämförelsen är väldigt svårt, det är väldigt få som sitter på originalen och man kan dividera vad som är den bästa emuleringen och så vidare. Men sen så finns det ju också de faktiska maskinerna och vilket sound gillar man bäst i och med att de låter olika. Och eh, där finns det ju också väldigt många pluggar som emulerar flera som man kan byta. Det kanske finns tre olika bandare i en emulering så att säga och så får man hoppa mellan dem och se vilken man gillar bäst. När det kommer till faktiska pluggar och plugin-tillverkare så gör man kanske bäst i att helt enkelt testa på egen hand i och med att det finns eh, ofta testversioner, alltså 14 dagar och så där, som man kan ladda ner och testa. Eller så är det så att man redan har en plugin-tillverkare som man har samlat massa andra pluggar ifrån och att det kanske är vettigast att eh, fortsätta på den banan helt enkelt. Steven Slate har en, UAD har flera stycken, Waves har flera stycken och så vidare. Så det är. Där tycker jag gott att man kan testa. Men eh, nu så tänkte jag att vi ska titta på eh, några faktiska maskiner och vad de gör för skillnad på eh, soundet helt enkelt. Och vad kunde passa bättre än att eh, UAD precis har släppt en eh, plugg som heter Verve Analog Machines med en tillhörande version som bara har eh, några av de här eh, varianterna. då. Och på hemsidan kan vi se då att vi har Sweeten som är Gloss and Warmth of a av en machine Can be gently overdriven. Och sen har vi en till studiomaskin som heter Warm, The Warmer Sound of a More Vintage tape Machine. Och sen så har vi Thicken, The Sound of Something Recorded Half a Century Ago, troligtvis något som så kommer spricka upp lite mer. Och sen så har vi Vintage, The sound of a recording that's older than your grandparents. Och den här kommer ju troligtvis både spricka upp mer och kanske bli lite mer instabil. Då. Och jag tänkte vi ska testa det på en trumpet som jag tidigare behandlat på lite eh, liknande sätt men med plugin Rc20 från XLN. Eh, och eh, jag tänkte vi går igenom alla fyra och använder, nu finns det inte så många parametrar man kan ändra då i den här gratisversionen utan ganska mycket är föreställt. Men vi kan köra eh, Drive för, så att den spricker mer eller mindre från 0 till 100 på alla de här. Eh, och eh, ja, vi lyssnar på lite hur det låter. Här händer det ju kanske inte jättemycket utan den blir liksom försiktigt lite, eh, distar lite på ett eh, behagligt sätt liksom. Den här spricker lite mer och speciellt nu när den kommer upp på de här högre tonerna med lite mer input eh, så, så spricker den upp lite mer. Och sen så har vi den som heter Thicken. vi att det börjar spricka mycket mer och bli kanske lite mer instabilt. Och sen så har vi den här som heter Stuff. Här får man ju verkligen ett sound utav det här och det kanske är någonting som passar sig ganska mycket mer att ha på individuella spår som man vill förstöra eller så där, eh, snarare än att ha på masterkanalen. Men de här två första kan man nog med fördel lägga på, eh, på masterkanalen och se lite vad som händer eh, likvärdigt den här och som vi tittade på i den föregående videon. Mm, eh, tape eh, pluggen från Softube. Så guldläge helt enkelt att eh, testa lite olika eh, emuleringar, lite olika maskiner och se vad man gillar bäst och eh, kanske också vad som passar på vilket typ av material. Nästa gång tänkte jag att vi ska djupdyka lite mer i, i dist och harmonisk eh, distorsion eh, som ju hör ihop ganska mycket med eh, det här. Glöm inte att prenumerera och klicka på klockikonen så ses vi då.